like me, hate. I just love her. Så. Oj. Kameran. Så, klart. Varför fungerar inte kameran? Ah, nu förstår jag. Så. Vad ska vi köpa och klara? Bam. Nej. Nej. Alltså jag har redan den här. Men get more knives. Okej, jag behöver kolla på en reklam. Sen får jag någon ny kniv. Så va? Jaha, det kostar pengar. Här finns olika knivar man kan välja på. 250 kostade för. Okej, nu kanske jag får några ny. Åh, den där vill man ju ha. Snygg. No thanks. Och den var ju superdålig. Fast egentligen inte. Tre kvar. Nej! Vi har klarat en bana som är inte klart. Vi filmar vidare efter tillbaka till knivet. Jäklar! Nej! Hur kunde jag dö där? Jag vet inte. Jag dog bara. Nej, vi går och letar efter något annat spel. Oj, jag hade fel här. Nu har jag valt ett spel som heter Jävla. Det heter inte Jävla, men något. Five Nights at Freddy 4. Det ska vi prova. Jag öppnar två. Jag är inte så bra på det här. Vänta nu. Vet du, just jag har aldrig kollat här. Jag ska inte kolla här nu från idag. Nej. Nu då. Jäklar vad jag löst där. Vi går vidare om jag kommer lite längre. Så jag dog. Så det där var den videon. Prenumerera. Jag vet att jag härmar Thomas, men Tomu. Kolla på Thomas. Oj, jag har fortfarande på Final Fantasy 4. Hej då!